Går det bra, Elvira? Vad gör du för något? Jag var mamma. Men vad då? Med den maten. Mm. Kan du lägga ner dem där? Blir det soppa? Ja. Är det gryta? Gryta. Gott. Vad är det för någonting där i då? Vad är det där? Jag har haft i potatis eller? Ja, precis. När mamma skalar lök får du ont i ögonen, ja. Kan du titta bort då? Nu håller Sixten på att hjälpa till också.